Jag tänkte att jag skulle ge mig själv en present i form av mitt livs show. Nämligen Simply the Best. För jag fyller 50, jag har stått på scen i över 30 år. Och det vill jag fira med att välja ut de absolut bästa låtarna och ge tillbaka till er. Alla låtar som har burit mig från att jag var 14 år fram till jag fyller 50. Och här ska vi fira det på Cirkus. Välkomna!